Hallå där, välkommen till Skillnadens trädgård. Om du är ny på kanalen så vill jag rikta ett särskilt hej. Jag heter Sara Bäckmo, odlar Skillnadens trädgård som är en stor köksträdgård söder om Växjö i Småland, zon 3. Och här odlar jag nästan alla grönsaker som vår familj behöver. Och om du är nyfiken på att se vad som händer i trädgården och följa mig i mitt arbete så prenumerera gärna gratis på kanalen. Då får du små uppdateringar om när det finns nytt att se. Så här ser det ut nu i oktober. Just det här huset är 5 meter brett och 4,5 meter långt. Och det är 3 meter högt. Och anledningen till nu att jag har placerat mig just här i tunnelväxthuset den här grådassiga oktoberdagen är för att jag vill prata om någonting som är väldigt aktuellt för den här årstiden. Just det här huset har stått på den här platsen sedan i, nu ska vi se här, maj tror jag, 2015. Så det är 1,5 år ungefär. Och anledningen till att jag valde ett tunnelväxthus framför ett traditionellt växthus är för att jag inte har pengar att köpa ett traditionellt växthus som är väldigt dyrt i jämförelse med en tunnel. Få större odlingsyta genom en odlingstunnel om vi jämför då kronor per kvadratmeter till exempel. Och en annan bidragande orsak är att ett tunnelväxthus är så väldigt mycket enklare att sätta upp. Det krävs i princip inga förberedelser. Det varierar lite grann beroende på vilken slags tunnel du väljer. Men du behöver inte hålla på och mura och greja. Du behöver inte jämna till ytan särskilt mycket. Det här huset som vi sitter i nu står dessutom i en stor lutning. Så att det finns många möjligheter med ett tunnelväxthus. Enkelt att sätta upp och det går ganska snabbt. En av anledningarna till att jag gärna ville ha ett tunnelväxthus var ju också att jag absolut inte ville vänta på vad jag trodde skulle bli ett stort nöje i att odla i någon form av växthus. Jag ville uppleva det på en gång när jag väl hade kommit på att jag ville utforska vinterodling. Och då behövde jag inte lägga några år på att göra en massa planer och spara pengar och sådär, utan jag ganska snabbt bara kunde trycka på en knapp och beställa ett hus på nätet och så kom det hem och sen tog det en dag och sätta upp tillsammans med en väninna och en herrans massa barn runt fötterna. Jättelätt. Och det jag får nu i tunnelväxthuset då, det är ju den här stora ytan som jag kan använda under en stor del av året. Och det jag särskilt vill prata om idag, det handlar om den här plasten som täcker hela huset. Och det är det som många undrar över när det gäller de här odlingsytorna. Måste man inte ta ner plasten när det är vinter? Blåser den inte bort? Går inte huset sönder? Och så vidare. Det jag framförallt ser som en stor fördel nu med den här växtplatsen jämfört med friland, det är att jag kan odla här under hela året. Men för att det ska vara möjligt så måste jag ha plasten på tunnelväxthuset. Jag kan inte lyfta av plasten och tro att jag ska kunna behålla det här liksom fina klimatet som finns här inne, utan plasten måste vara på. Du vet, i början av februari där när solens strålar börjar att värma på allvar, i februari kan det vara 20 grader här inne i tunnelväxthuset. Och det ger mig jättestora möjligheter. För att även om det är kallt på natten så är det många av de växterna som jag odlar då tidigt på våren, de akklimatiserar sig, de vänjer sig. Salladsplantorna till exempel, de vänjer sig vid de här stora temperaturförändringarna och klarar av att växa här inne. Och det gör att jag kan få en ruggigt tidig skörd. Och om plasten ska vara på så måste jag räkna med möjligheten att den går sönder, att den blåser av. Och det hände förra vintern när stormen Gorm drog fram för ett år sedan då. Jag vaknade, vågade nästan inte titta ut genom fönstret för jag misstänkte att det kunde ha hänt. Och så tittade jag upp lite över fönsterkarmen och så såg jag bara gavlarna i princip stå intakta. Sen hade mycket av resten då dråsat ner. Dessbättre hade ingenting egentligen förstörts i odlingsbäddarna. Och det jag gjorde då var att beställa ny plast, växthusplast på nätet, som kommer måttanpassad. Och det tog två vuxna, varav en dessutom var gravid, ungefär en timme
och dra på den plasten. Så att det var inget stort och väldigt jobb och inte förenat med någon stor och väldigt kostnad heller. Så att det är väldigt lätt att reparera. Och om vi istället tänker att jag hade haft ett glashus på den här platsen just den aktuella stormen, då hade det alla gånger blåst sönder också, för vindarna var så väldigt, väldigt kraftiga. Och då hade jag haft glassplitter på hela den här platsen att ta hand om. Och det hade varit mycket, mycket svårare. Om det här växthuset till exempel, eller växthuset som finns där borta, tunnelväxthuset som är grönt från eBay, om det av någon anledning skulle visa sig att det funkar inte till de behov som jag har, de önskemål som jag har, får jag ju byta hus. Då är det huset som är fel på. Jag kan ju inte byta klimat. Och på så sätt jobba mig fram till någonting som funkar. Sen finns det en del i det här med att låta plasten vara kvar och behålla den här ytan. Och den delen handlar inte alls om själva växterna eller om jorden eller det som finns här inne, utan det är ju mer för mig som trädgårdsnörd. Och att få gå ut till den här platsen en smällkall januaridag, när det är så bitande kallt så det går inte att vara utomhus, och knalla ut hit då, öppna dörren, och så är det vindstilla här. Du kan sitta här, finns ingen snö, inget regn som når dig, och så finns det gröna saker att kika på, en massa förhoppningar, en massa längtan som liksom ligger här i alla de här små jordpluttarna och blir verkliga här. Vi ska förresten, innan jag stänger av, gå bort till det här gröna huset, så ska du bara hastigt få se hur det ser ut. Det är alltså en superenkel tunnel som består av grön armerad plast. Den här ytan är 18 kvadratmeter, är 6 meter långt, 3 meter brett och 2 meter högt. Och den här plasten har suttit på i 2 år nu. Jag har aldrig tagit av den. Och det som händer nu är att själva plasten vittrar sönder. Så det är hål i hela plasten. Men det är ändå så att det skyddar mycket från både vind och lite regn. En del regn kommer ju in också, men jag tycker inte att det spelar så stor roll. Den här tunneln betalade jag 1800 kronor för, inklusive frakt, från Storbritannien. Det är så rasande billigt så att det går inte att ha några förväntningar, tänker jag, på att det här ska stå någon längre tid. För 1800 kronor och det nöjet som jag har haft med att odla i den här, så är det, jag skulle kunna köpa några till om det var så. Så länge stommen är okej så byter jag gärna ut plasten, och det ska jag göra i vår, hoppas jag. Jag hade förhoppningar om att jag skulle göra det redan under hösten, men det är bra att inse sina begränsningar ibland. Nu avslutar vi. Hoppas att vi ses snart igen.